kalla Robert. Hej allihopa! Linus och Ludvig här från Uddevalla Robert. Vi passerade precis 5000 prenumeranter, vilket är helt... Ja, hur skulle du beskriva det, Ludvig? Helt, ja... konstigt, eller? Ja, du sa det, polan. Så i den här filmen vill vi tacka er för att ni kommer tillbaka varje vecka för att kolla på oss här på Uddevalla Robert. Och för er som inte prenumererar, vad väntar ni på? Ja, exakt! För om ni inte gör det så kan ni missa saker som... ja, som det här. Och jag kan ju säga så här, va? Att när vi når 10 000 prenumeranter, då kommer det hända grejer. Vad för grejer? Det kommer bli spektakulärt! Va? Jag tänker mig clowner, spyor, tårtor i ansiktet, lättklädda bovlar... Ja, det här vill ni absolut inte missa, som sagt. Så glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det på Uddevalla Robert. Och berätta för alla ni känner, verkligen alla, även er blomma. Berätta för er blomma, så ses vi snart igen. Den var rolig! Det var roligt! Det var roligt! Ta mig det! Gör bara sånt! Bara sånt är tokigt! Idag så kolliderade en lastbil med en mås och det blev stora blodolyckor.